Filip Forsberg, välkommen till Köpenhamn. Hur känns det att vara här? Tack, känns bra. Det ska bli riktigt kul att dra igång. Hur var resan? Det var bra. Jag var lite orolig för Ekholms barn skulle hålla mig vaken, men han skötte sig oerhört bra, så det gick utmärkt. Har du fått sova något? Ja, faktiskt. Det har varit 4-5 timmar i alla fall. Du har ju kunnat komma hit för att ditt lag Nashville åkte ur Stanley Cup-slutspelet. Hur har det varit att ställa om från besvikelse till att tagga igång en ny turnering? Ja, det är klart att de första dagarna så är det ju, känns som att, det är klart att det är tungt, man har laddat för det där hela året och hade högre förväntningar på laget, och såklart besvikelsen var enorm, men som jag sa, hade väl räknat och hoppats att jag skulle spela hockey längre, och ja, nu får jag chansen att göra det, så det ska bli kul. Ni från NHL fick ju inte chansen att spela OS i år. Hur blir det att dra på sig den blågula tröjan imorgon mot Ryssland? Det blir kul. Jag får förunnat att få den här chansen. Speciellt nu med så många av ens gamla kompisar som man har vuxit upp och spelat med på massa olika nivåer. Och det ska bli riktigt kul att göra igen. Hur är stämningen i det här laget, tycker du? Jag träffar på de flesta och det är ett jäkla roligt gäng. Många, många bra killar, så det ska bli roligt att komma in i gruppen ännu mer. Vad tror du att ni kommer kunna uträtta tillsammans med det här laget? Jag är här för att vinna. Spelare får vinna oavsett vad det är, och det är det som är målet.